Hej och hjärtligt välkomna till Jonas testar. Idag ska vi testa raggare. Jag var det raggare en gång i tiden. Raggare runt. A kring på stan och raggare runt. Spela bästa raggare låt. En dunka takten ut i flåten. Visa röven här och där och raggare runt. Lyssna på rock'n'roll och åka amerikaner. Ja, innan vi sticker iväg och testar livet som raggare så måste vi såklart fixa lite kläder så att vi passar in. Och det ska jag gå och göra nu. Ja, raggare har ju en väldigt speciell klädstil. Så därför är det väldigt svårt att hitta kläder så att man passar in. Men som tur var så ringde jag min farfar i morse. Och han hade den här lädervästen som han hade under kalla kriget. Så tack så mycket farfar. Ja, det fina med att vara raggare det är att man får designa sina kläder helt själv med hjälp av de här. Och lapparna här. Här har vi bilföretag Volkswagen och Amerika. Sådär. Då är jag färdig med västen. Och jag är väldigt nöjd med resultatet. Nu måste jag bara låta västen torka. Så jag lägger den här i solen. Men medan den gör det så tänkte vi gå in och styla till oss ännu mer. Ja, om jag ska passa in i raggarvärlden så kan jag inte bara fixa mig ett par nya kläder. Utan jag måste ju också styla barret. Något som raggarna tänker väldigt mycket på. Och det är det jag ska göra nu. Så här har vi en liten... Ja, det finns ju lite olika stilar inom raggarvärlden. Och jag har faktiskt valt en som jag tycker skulle passa mig bäst. Och det är lastbilschaufförs-looken. Måste jag bara bli av med den här lilla struten först. Så där. Då var västen på, skägget fixat. Nu fattas det bara en sista grej. Och det är det här. Så där. Då är vi redo att ge oss ut i en värld som raggar. Tjena. Skulle jag kunna få två stycken raggaballar? Raggaballar. Med lite svängdörr också. Absolut. Ja, vad schysst. Så där, då har vi fixat oss en riktig raggameny. Så nu ska vi bara sätta oss ner och smaka av den här raggaballen. Det är alltså på här som man har den här raggaballen som det också kallas. Och på då här med svängdörr, alltså det här klägget här, senap och ketchup. Oj. Oj, vad gott. Ja, det var faktiskt riktigt bra, måste jag säga. Den här kommer få mig att vilja sladda runt hela natten, skulle jag tro. Raggarballe alltså. 5 av 5. Biltema kurv. Nu ska jag berätta vad det är jag tycker om. Det finns många raggare och jag är en av dem. För jag tycker raggare, de har en egen stil. Därför har jag köpt en riktig gammal raggarbil. Ja, sådär. Nu är vi här ute på vischan. På en parkering. Och det här är egentligen ett perfekt läge för en raggare. För att här bakom mig precis så ser ni att det är väldigt många veteranare och alla möjliga typer av bilar. Och det är ju det viktigaste för en raggare, just sin bil. Så att jag tänkte egentligen gå runt här och vad pratar man om på en sån här träff? Man möts ju inte hemma hos varann, man möts ju på en parkering med sin bil. Så att jag tänkte kolla hur snacket går. Halloj! Hej. Hejsan! Vad har ni här då? Är det, vem är det som är raggaren till den här? Här är jag som äger. Ja, det är så. Ja. Nej. Nej. Ja, du har lagt ner med raggandet. Ja, länge sedan. Oj, oj, oj. Vilket raggaråk. Jag gillar färgen, det är lite som... Det känns lite som en båttur i skärgården. Man känner på ratten bara... Oj, oj, oj! Ja, du! Här sitter man ju riktigt bekvämt. Det är ju äkta kanaler. Många bilar har ju bara upphöjningar på huvudet. Ja, där är jag. Där är vi igång. Ja. Hur mycket ska du ha för den? Ja, något man får glömma på de här träffarna det är ju att stoppa in en stor... snus under läppen. Mm, är gott. Ja, det är en schysst bil det här. Jag kan ju egentligen ingenting om bilar, men
Men det säger jag inte. Nu ser jag här borta att vi har en raggare som har lite samma stuk på frisyr. Och det är ju perfekt för samtal. Så nu kör vi. Tjena! Tjena! Står ni här och spanar in skönheten? Ja, det är det. Ja. Nej, nej, det är det inte. Jag önskar att det var min. Ja. Du har varit raggare. Ja. Man bor ju lite i bilen alltså, när man är raggare. Så det vill man ju göra helst. Det är där man trivs som bäst. Liksom. Ja. Fan, det var kul när man började. Ja. Det är drag alltså. Ja, precis. Ska du ha en lång burk? Nej. Nej. Vad kör du för något då? Jag är sån här, vet du, så att grabbar med hjärna. Vi kör bilar med stjärna. Jag åker med ordent, vet du. Just det. Det är inte så att mitt hjärta hoppar till när jag ser en sån här bil. Nej, verkligen. Idag har du ju grunden till alltihopa. Ja, verkligen. Det är därför han sitter här, nära hjärtat. Ja. Schysst är kärra. Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte det? Det är ingenting. Tycker den är en DX Racer, va? Ingen aning, jag är ointresserad av sånt där. Det är för gammalt, för nytt. Ja, för nytt. Ja. Ja. Man bjuder på en prilla? Nej tack, jag är länge sedan slutat. Ja, det är så pass. Ja, då ska du hålla dig borta. Ja, det är en schysst DX Racer där, måste jag säga. Då har vi då varit här på raggarträffen väldigt länge nu. Och jag kan säga så här att jag har haft väldigt roligt och... Jag tror att jag har hittat vänner för livet här på raggarträffen. Och ja, det är väldigt utmattande att prata så mycket med gamla människor. Så det är viktigt att svalka sig lite på nu, känner jag. Och jag måste säga det att hela den här träffen, den får 5 av 5, Jonas. Ja, så där. Då har dagen börjat komma till sitt slut och som raggare så är det ju väldigt viktigt att faktiskt ragga. Och vi har ju sparat det bästa till sist helt enkelt. Så bakom mig här är ett dansband och här är det full drag och fullt med kvinnor. Så att jag hoppas på lite hångel ikväll. Nu kör vi. Hejsan! Får jag lov att dansa lite med er? Vad är det? Nu kör vi. Nu snurrar det runt. Jaja. Jag har inte raggat så länge. Nej. Jag jobbar upp dem. Ja, ah, sådär. Tack så mycket för det. Ja, jättetrevligt. Ha det så bra. Ja, sådär ja. Det var första dansen på dansbandet. Jag är helt igång nu. Det där var riktigt härligt. Oj, oj, oj. Oh, vilken kvinna. Jag är osäker, men jag tror jag är kär. Men ja, vi har ju idag raggat. Vi har började med en ragga lunch och var på bilträff. Och sen har vi avslutat här med att ragga. Och allt det här samlas ju upp. Och nu kommer det till betyget. Raggare av mig får 5 av 5. Jonas. Vi ses i nästa avsnitt. Spela bästa raggarlåten. Dunka takten ut i flåten. Visa röven här och där och raggarlåten.